Men jag nu ska läsa reglerna. Jag vill veta reglerna. Vi lägger skotten i min Gary. Melle, hon spottar på dig. Jag la typ 8 skott i rutan på deras bil när hon drog. Vi kommer se min bil om ni är vid huset, bror. Den är helt jävla kvaddad på sidan. Man kan inte vara kriminell om de inte kan RPA, för de är fan sämst. Han sa så UFO, ja. Läs reglerna, UFO, du får inte göra det här, UFO, du får inte, nej men fan, jag sa så här, du ska inte vara skadad, det är väl inte OC? Ja, men polisen kan inte bli avrättade. Jag är sen ska leka bröder. Jag tror att jag ska ta bort silencen från mitt vapen. Det är fan goa att ha icke-silence.